Jaså? Yes, so. Vad är det du vill? Du... Jaha. Du pratar så mycket. Du pratar supermycket. Ja. Vad är det du vill göra? Jag har precis varit ute. Och du har fått mat. Och du har fått chill. Är du sugen på ostbågar? Jaha. Jaha. Mhm. Jag förstår inte. Men jag vet inte vad du vill. Nej, jag vet inte. Och dina ögon lyser i kameran. Och du gnäller och tigger. Det är det vad du gör. Vad säger du? Vad säger du? Börjar du också? Vad säger du? Vad säger du? Oho. Okej. Nej, hörni. Hörni. Vad säger du? Vad säger du? Och du fortsätter. Kom, Frida. Vad säger du? Frida. Och vad säger du? Annie, vad säger du? Jaha, det kommer där ett sätt.